Hej, Ture Dahl här. Jag såg den här förskräckliga partiledardebatten igår. Jag blev skiträdd faktiskt. Och så förbannad. Efteråt blev jag förbannad. Först blev jag rädd. Och det handlar inte om vad Stefan Löfven sa om Sverigedemokraterna. Om att det är ett nazistiskt parti. Det är ju så jävla dumt. Folk vet ju vad nazismen är. Vi har ju lärt oss det i skolan. Vi vet ju. Och vi vet att det här är bara en kampanj för att försöka få tillbaka röster. Det är sossarna och LO som tillsammans kör den här kampanjen mot Sverigedemokraterna. Jag har kört den någon vecka eller 2 kanske. Vi ser hur de försöker. Patetiskt. Nej, det var inte det som skrämde mig. Men apropå nazismen, ja, vi vet ju vad det är. Men det pratas ganska lite om socialdemokratins egen historia när det gäller sånt här. Det finns flera exempel på vad de håller på med. Men jag tog fram det här med Statens institut för rasbiologi som ni kanske har hört talas om. Där de tvångssteriliserade folk. Och beslutet klubbades igenom i riksdagen 1934. Och sen pågick verksamheten fram till 1976. Och det var över 60 000 människor som tvångssteriliserades. Det var bland annat imbecilla, epileptiker, tattare, homosexuella. Det var flera sådana kategorier. Och det var ju en folkhälsoåtgärd. Right? Paret Myrdal var inblandade i det här ursprungligen. Det går ju längre tillbaks. Men 34 var det som det klubbades igenom i riksdagen. Och vem var statsminister då? Jo, vår egen kära Per Albin Hansson. Och sen har ju det här pågått under hans tid och sen under Tage Erlanders och även under Olof Palmes tid. Så det är ju vidriga grejer det där. Så då vet ni, och om ni inte visste förut. Det pratas för lite om det där tycker jag. Nej, det som skrämde mig det var diskussionen om de här tillfälliga uppehållstillstånden. Ni vet, regeringen har bestämt att begränsa invandringen och det har de gjort på det här sättet. Vilket innebär att folk som kommer hit som har familj eller barn eller fru eller vad som helst kan inte återförenas med dem. Det tycker jag är ett vidrigt sätt att hantera det här på. Ska vi ha invandrare, vilket jag tycker det är bra med invandring, ska vi inte splitta upp familjer. Ja. Okej. Nej, men då pressades Stefan Löfven. Och det var det här som skrämde mig, just det här. Han pressades på framtiden, vad som kommer hända härnäst. Och man kunde ge besked om det här tillfälliga uppehållstillståndet skulle fortsätta gälla eller om det kommer något nytt. Och då säger han så här, ungefär, att det är ingen idé att ge några besked om det här. Ja, varför då? Jo, det är ingen som vet vad EU kommer att bestämma. Ungefär så säger han. EU kommer att bestämma det här senare. Det kommer fram direktiv om hur det här ska gå till. Hur många vi ska ta emot, hur det ska gå till och så vidare. Och det där ligger framtiden enligt Stefan Löfven. Och han verkade närmast nöjd med det här. Och till viss del kan jag förstå det. Men då är det bara att följa direktivet och sen är det så inte han eller någon annan ansvarig längre. Men det här innebär ju att svenska folket har förlorat allt inflytande. Om vi haft något inflytande över det här tidigare så har vi förlorat det sista i och med det här. För då kommer det här bestämmas av tjänstemän i Bryssel och vi bara får göra som de säger. Och det spelar ingen roll om brottsligheten går upp eller
Våra områden där polisen inte vågar åka in växer. Det spelar ingen roll. Om det blir fler sådana, spelar ingen roll. Vi kan tjata och bråka och protestera hur mycket vi vill. Våra politiker kommer följa EUs direktiv. Och under den här diskussionen så såg jag hur Stefan Löfven liksom tillrättavisade Batra också. Så, ni kommer väl att följa de här direktiven, ni kan ju inte bryta mot dem, förstår ni. Ungefär. Jag tror att han använder det här fingret också. Något av dem. Ja. Det som händer på Gotland är intressant. Det är väl där vi kommer att få se framtiden, tror jag. Det har börjat i Gotland. Folk har börjat samlas och protestera. Och säger, vi har inte bett om det här. Och säger, vi kan inte gå ut på kvällarna utan att känna oss otrygga. Så ja, det handlar ju om den här tjejen, den här rullstolsbundna tjejen som blev våldtagen av 5 killar från ett asylboende. De här killarna är borttagna från ön för deras säkerhets skull. Och media pratar om att nu är nazismen på frammarsch på Gotland. Liksom. De här människorna som bara vill ha ett tryggt samhälle blir anklagade för att vara högerextremister. Inte undra på att vi börjar tycka att media suger. Så det är bra. Bra Gotland. Heja för fan. Liksom. Härligt. Så där har vi det kanske. Det är så det kommer bli. Och polisen ska kväsa protestanterna. Ja, det ser inte så bra ut här. Jag önskar att det var val nästa vecka. Okej. Det var det. Hej.